Hej, jag heter Jessica och är bibliotekarie här på Högskolan Väst. I den här filmen som vi kallar Söktekniker som kan hjälpa dig i informationssökningsträsket ska jag berätta lite om just olika söktekniker. Trunkera, fras- och fältsöka, boolska operatorer med mera. Först måste man fråga sig, vad söker jag svar på? Jag behöver ringa in problemet. Det kan jag göra genom att söka lite planlöst. Sen får jag också bilda mig en uppfattning om vad mitt ämnesområde ska handla om, eller kan handla om. Jag får börja med att hitta lite ord och begrepp. Sen så behöver jag också veta vilken söktjänst eller databas jag ska använda. Vi har biblioteket Sök, vi har Google Scholar, vi har olika databaser, både ämnesdatabaser och tvärvetenskapliga databaser. Om du vill börja kika på vad som finns så tipsar vi om att gå till bibliotekets webb och där klicka på databaslistan. Där kan du läsa om olika databaser. Kanske redan vet du vilken du behöver söka i, men känner du dig väldigt osäker så fråga oss på biblioteket så kan vi tipsa utifrån ditt ämnesområde. Söktekniker som vi ska gå igenom i den här filmen då är trunkering, frasökning, fältsökning, boolska operatorer, ämnesord och lite om avgränsningar. Först trunkering. Trunkering innebär att man söker på ordets stam. I sökningen till höger här så ser ni att jag har sökt nurse, N-U-R-S med stjärnan. Och då får jag träff på bland annat nurse, nurses och nursing. Jag öppnar upp för alternativa slut på min ordstam. Jag har också gulmarkerat här i bilden de olika träffarna som jag har fått. Vi kan även trunkera före ordets börjar, uppsats eller stjärna uppsats. Så får jag träff på till exempel magisteruppsats och C-uppsats. Jag kan också trunkera för att, som i det här fallet, behavior och behavior. Då söker jag behav med stjärna och då får jag träff på både den engelska och den amerikanska stavningen för behavior. Vi går över till frassökning och det handlar om att man söker på begrepp eller fraser. Och när jag ska söka på en fras så behöver jag minst två ord eller fler. Exemplet i bilden här är technical engineering och jag sätter citationstecken runt om för att tvinga ihop de här två orden i mina träffar. Ni ser också i exemplet här patient-centered care. Där har jag tvingat ihop tre ord på rad. En liten ops här. Vi ser en del söka med fras, men att man lägger ihop nästan en hel mening, det är inte att rekommendera. Det är klart man kan få träffar, men det blir inte riktigt rätt tänkt där med fras. Så alltså inte en sökning med citationstecken working with children in preschools citationstecken. Den håller till redan möjliga fraser och begrepp. Sedan fältsökning och här har jag tagit en bild från de databaser som finns i via EBSCO, till exempel Signal, ERIC, PsychArticle, PsychInfo. Där ser man när man är i sökrutorna att det finns något som heter Selected Field och klickar jag där så får jag upp olika fält där jag kan, dit jag kan styra min sökning. Tips eller exempel. Där jag kan, som jag kan välja är till exempel att jag vill att mitt sökord eller mina sökord ska finnas med i träffarnas titel. Eller i träffarnas abstract. Eller om jag söker specifikt på tidskriftstitel så kan jag välja det. I många databaser kan jag också välja att söka fram om det finns ämnesord också. Jag återkommer till mer om ämnesord om en liten stund. När jag fältsöker så styr jag ju då var jag vill att mitt ord ska återfinnas. Sen går vi över till boolska operatorer. Det finns AND, OR och NOT. Och de som vi tipsar mest om är AND och OR. AND innebär ju då att när jag har två ord eller fler som jag vill ha i samma sökning, då sätter jag AND emellan. Children and autism till exempel. I exemplet till höger så har vi children and ADHD. Och jag får träff på de artiklar som innehåller de här två orden. Hade jag inte skrivit AND så räknar man att det blir man som sökare menar AND
i alla fall. Så jag behöver sällan skriva ut and. Något jag däremot behöver skriva ut om jag vill använda det är or. Och or står ju för eller. Det handlar om att jag, när jag vill söka med synonymer och jag vill bredda min sökning. I exemplet jag har i listan här då, neoplasms, or, cancer, or, tumors. Tre olika ord för cancer kan man säga. Det gör också att jag breddar upp min träfflista. Det kan kännas att man får galet mycket träffar, men alla forskare kanske inte använder ordet tumor. En del använder cancer och någon kanske skriver neoplasm. Det gör att vi fångar in mer aspekter av ett område. Så det är ett tips när ni vill söka med olika synonymer. Och den sista då, not, det betyder ju inte. När man helt vill utesluta något. HIV till exempel, men inte AIDS i artiklarna. Risken med något är att även det bra som kan finnas då om HIV i de här artiklarna som jag får upp gör att de artiklarna försvinner när jag lägger till not AIDS. Så där måste man vara väldigt medveten om vad som händer när man använder not. Sen har vi ämnesord och då vill jag börja med att prata lite kort om sökord. Och sökord är vilka ord som helst. Precis de du kommer på och matar in i sökrutan. Sen har vi nyckelord. Och det är de ord författarna väljer till sin artikel. När den författaren ska beskriva vad artikeln handlar om. Sen då så kommer ämnesord. Och det är ord som beskriver innehållet i texten. Ämnesord och nyckelord är ganska samma. Men de behöver inte vara exakt lika. För ämnesorden hör till databasen kan man säga. Det har egentligen inte så mycket med nyckelorden att göra. Ämnesorden söker man då fram från en ordlista, en så kallad thesaurus, i olika databaser. Och ämnesorden som, man kan säga att ämnesorden gör att man använder ämnesorden för att tagga ord på artiklar. Ibland på böcker och sånt också. Materialet blir då sökbart på ytterligare ett sätt. Om vi tar exemplet från förra sliden så hade vi cancer, tumor och neoplasm. Om forskarna skriver om cancer i sin artikel, de använder ordet cancer, och så ska den artikeln läggas in i till exempel Cinal eller i PubMed, då kommer den att få ämnesordet neoplasm, för i både PubMed och Cinal använder man ämnesordet neoplasm när det är artiklar som handlar om cancer. Så där är en skillnad. Och om du inte har börjat söka på ämnesord, men när du har en träff på en artikel, kika på den artikelns ämnesord. För där, de ämnesorden kan du få mycket stöd i för att ta dig vidare i din sökning. Du får inspiration, du bygger en liten egen ordlista för vilka ord funkar för min sökning. Sen ytterligare en sökteknik som man kan använda fast man gör det när man är mer färdig med sin sökning kanske. Det handlar om avgränsningar. I bilden till höger här så har vi det är en bild från bibliotekets sök. Där har vi förfina resultatet och det är det med avgränsningar det handlar om. Vanligaste tips som vi tipsar om är att se om det finns någon peer review möjlighet att göra. Det handlar om att man vill ha mest kvar det vetenskapligt granskade materialet. Framförallt nu när vi befinner oss på akademisk nivå, högskolenivå. Har en artikel gått igenom en peer review så anses den ha en viss mått av kvalitet och är då vetenskapligt granskad. Därefter kan det vara en möjlig avgränsning att använda sig av år. Här kan man ju fråga sig om en ju nyare desto bättre frågetecken. Men ofta vill man ha så ny och fräsch forskning som möjligt. Det händer ju saker hela tiden inom de flesta områden. Så ofta vill vi ha det nyaste nya. Språk utifrån dina kunskaper, utifrån uppgiftens karaktär. Om du skriver en hemtenta eller vad du nu håller på med. Välj något språk, förslagsvis engelska. Det mesta är skrivet på engelska. Ni ser här i den sökning jag har gjort här till högre bild då. Så ser ni under språk. Nu kommer jag inte ihåg vad jag sökte där. Men jag har 75 000 träffar på engelska.
ungefär 200, knappt 300 på lite andra språk. Vi får mer om vi också väljer då engelska. Sen kan man också avgränsa sig genom att söka bland olika sorters studier. Men det är också en risk att man tappar bort något som skulle kunna vara bra. Så här måste man också vara medveten om vad ens val innebär. Men då kan man ju tänka så här också. Men databaser funkar ju olika. Alla kan ju ha lite olika variationer i sig. Då är tipset att använda hjälpfunktionerna i databaserna. Testa dig fram. Fråga oss på biblioteket. Testa genom att söka ett ord eller en fras på lite olika sätt. Med hjälp av lite olika söktekniker och se vad som händer. Att se vad som händer kan man kika på då antalet träffar du får beroende på vad du gör. Och sen kika lite på, aha, hur blir det då? Det är en träningsgrej också. Men kolla också, vad ger dig bäst träffar? När känner du dig nöjd? Då ska du känna dig nöjd. Då är det nog något bra som har kommit fram. Vi svarar gärna på dina frågor. Ni har kontaktuppgifter och massa annat på bibliotekets webb, bibliotek.hv.se. Och jag önskar lycka till!